Ja, hej, hallå, vi är tillbaka med ännu mera Half-Life 2. Och vi läser in i början. Det kunde jag ju väntat på med den andra avsnittet, men det är ganska fort ändå, så det går okej. Det är nice. Och nu varnar vi känsliga tittare som berör sig väldigt mycket utav World Trade Center. Av en anledning ni kommer senare. Det var inte en. Visst, mås. Ja. Men hallå, jag var ju nära den i och för sig, men så nära var inte. Kom igen. Kom igen. Fail. Man kan åka upp där, annars får jag det snabbare och fortare. No shower of bullets. Det är inte en dusch man vill ta varje dag. Såvida man inte är 120% säker att man inte tar skada utav det. Här ska det komma ett hopp som men ibland kan man skruva till jag menar, det händer med det händer, det gör det. Ska vi inte sticka det under stolen? I alla fall, det är lite awesome sauce, eller vad? Försöker vi få rätt inriktning? Kom igen. Kom igen. För tittarna så gör vi det här nu på första försöket. Kom igen, kom igen. Ja. Det såg ju hur lugnt ut som helst. Men ja. Man kan. Ja. Man kan verkligen screw upp på det ibland. Det har jag fått reda på den hårda vägen. Där hälsar han hej hallå på oss. Awesome. Och ja, får oss att känna oss trygga här i världen verkligen. Här kan man ta power-ups genom att åka på sidan, men jag kommer alltid på en bombjävel. Ah! Som putter ner mig och sen skiter i det. Jag orkar inte bry mig till slut. Ska vi se, där skulle vi inte göra. Fan, jag borde ju kunna det här vid det här laget. Nej, men vi kör på. Amen. Och det där var inte det snabbaste. Ja, men hallå. Skitgrej. Ja, nu ska jag. Men hallå, eller? Jag vill inte använda dem som boost. I alla fall, nu ska jag. Vad skulle komma igen? Just det, jag sa med World Trade Center. Men det kommer ännu inte än. Hallå? Nej, just det, nej, precis, för det är efter den här, ja. Ja, det är sant. Vi kommer få lite power-ups här om vi inte flyger upp i bit. What the fudge? Okej. Ja, tack så himla mycket bomber. Ja. Förhoppningsvis överlever vi i alla fall. Hans bomber kan vara riktigt pain in the cracker alltså. For jizzle. Yeah, vad ska vi göra här? Oh my god. För först och främst så ska vi fixa power-ups. För power-ups är awesome. Ja. Yeah. Kom igen. Power-up. Yeah, jag hoppas. Som tur är inga combines här inne. Men det kommer, ska ni säga. Det kommer. I alla fall i senare ställen utav spelet. Men i och för sig snart kommer vi till Black Mesa, vilket är awesome. För då kommer vi till Ravenholm. Vilket jag. Första gången jag körde var jag hur rädd som helst. Och det ska jag inte säga att jag inte blir nu. Kan jag ge mig den på att jag blir. För ja, här nu kommer World Trade Center saken. Fast den tar bara ner ett. Så att saktar in här lite, varför det är jo, så att vi den hinner lägga sig lite. Så kommer vi över den. Sweet. Och så kör vi på. De kommer skjuta med silen. No. Ja, men bra där. Gjorde det nästan rakt. Även när man försöker typ avoida dem, så typ går man rakt in i dem istället eller någonting. Så läser vi in igen, varför inte?
Som sagt, det kommer vi se ett x antal gånger i serien. Och jag orkar inte klippa det. För att då har jag mer att försöka tajma med så här, synka ljudet och grejer. I alla fall, vi måste få upp den grejen så att den ramp. Vi måste lägga i tyngd i där. Så vi säger hej hallå här. Yo. Och ta lite power-ups. Ska vi se. Uppåt, uppåt går vi. Uppåt, yeah. Nice. Och så, oj, en tvättmaskin. Den borde väga ett... Ja. Det ska gå utan att köra med tvättmaskinen, men... aj! Men jag tycker... Det där var ju snyggt. Lät roligt. Men det går att göra med den. Jag tycker det går snabbare, tror jag. Jag vet inte, jag har inte testat. Jag ska inte ljuga här. I alla fall, nu händer det grejer, ska jag säga. Nu händer det grejer! Oj, oj, oj. Ska jag försöka vara lite tyst här under de här grejerna. Dr. Gordon Freeman himself. Yeah. We gotta move out before the combine picks us up. We're just getting ready to pull out. In. Upp. We better hurry. We gotta tear down this camp and get out of here. Okay. Whoa. Come on in. I'll show you what you're up against. Lambda. Kom igen då. Stå här. This here is the dam. It's just up ahead. Eli's hideout is here. A stone's throw from the apron and nestled in the old hydro plant. But getting there with that hunter chopper on your ass next to impossible. Good news is the Vortigaunt's working his magic on your airboat, so you'll have a little more firepower going forward. Oh yeah. He's just finishing up now. Go on out. Awesome. Magic. There we are. That gun came off one of the same hunter choppers that you're up against. Ser ammunition. Den har unlimited med ammo i och för sig, men man skulle kunna säga att den blir liksom vet du det? Lägga fram en fråga från mig. Man kan säga att den blir överhettad. Om man håller in hela tiden för länge. War Freeman. Eller Freedom blir det något. Ah, ja. Nu är vi farliga. Så sug på den ditt helikopterarsel. In your face. In your face. Kör vi, ska vi höger, ska vi vänster. Vi ska höger. Nu. Vi. Nej, de stänger den där. Kanske de inte gör. Oj, jäklar. Nu kör vi. Men. Jo, där stängde de. Så. Man kan skjuta missilerna. Oj, om man är tillräckligt duktig då. Ja, vi vill hoppa på den här snubben. Det gick inte så bra. Men nästan. Det var värt ett försök. Bam! In your faces! Biatches! Yeah! Bara för att vi kan... Wow! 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 Vad händer? Som sagt, det kan gå väldigt hett till. Nu hoppas jag inte att jag åker tillbaka. Nej, det ska inte. Wow! Ja, det kan bli en väldigt bumpy ride kan man ganska lugnt säga. Yeah! Get to the chopper! Måste säga det bara för det. Bara för att. Om vi inte redan fått det i kommentarerna, det vet jag. Jag spelar in det här och det föregående avsnittet i en session. Än så länge. Kanske blir mer förmodligen köra ända till tills första bossen eller längre. Det är kul att skjuta bra om man vill. Men det råder inte till för stor nytta, tror jag inte i alla fall. Men det kan vara kul. Yeah. I luften. Där var Freeman igen, om ni inte, eller G-man om ni inte såg det.
Man såg han lite. Ni får spola tillbaka om ni verkligen vill se han. Men han var där. Man såg hans ut. Nej. Fucking. Wow. Ja, där. Nice bug med... Vad heter det? Hur det lät i, med picadollen. Vad vill jag säga då? Lite kul. Yeah. Vi siktar mot stjärnorna. Yeah. Sikta mot stjärnorna. Yeah. Wow, hallå eller? Jag håller på att grinda här överallt. Ska vi se, kommer vi till den här delen, ja. Kan vara lite, ja, det kommer jag ihåg. När jag och min polare Kevin, ja, han heter också Kevin. Körde det här, så buggade någonting här till en början. Men det här, vi skulle åka över och så bara, så var det bara pang helt enkelt. Och så slog den i så här något invisible object, så vi kunde inte, eller han rättare sagt, kunde inte hoppa över där som han, som det var tänkt, eller skulle, eller vad man ska säga. Wow. Jag tror antingen vi, han får gärna kommentera på det här, den lilla Norden heter han. Vilket fall som helst, det har med, vad var det? Antingen så fick vi installera om det, eller så behövde vi stänga av det en, och sen reloada typ igen eller något sånt där. Sen till slut funkar det av någon anledning. Vad som hände där riktigt vet jag inte, men det var en erfarenhet, får man väl påstå. Nu undrar ni, vart ska vi kanske? Det gör ni säkert inte alls. Jo, man kan göra så här. Eller, kan och kan. Man är slutet ska. Frågan är om det... Jag funderar att... Man, kan man göra... Dra ner den porten med... Med kofoten eller något annat? För tänk om man flyttar på dem och så bara spränger dem någon annanstans. Då... Ja, jag tror det var supply crates där, men det var inte. För annars är man ju körd. Man reloadar dem. I alla fall, här kommer vi... Det var här när vi körde. Så... hoppade vi, och så när vi kom typ där så bara pang, slog vi i väggen, alltså typ i luftvägg sak typ. Ja, vi kunde inte komma längre fram helt enkelt, eller vi och vi han spelade. Jag tycker det är lättare att säga vi har någon anledning, fråga mig inte varför. Ungefär 50 sekunder kvar. Eller vad säger jag, en minut och 50 sekunder och vi kommer hit. Då säger jag hej hallå, så får vi se det här i nästa avsnitt. Ha det bra. Hej.